God afton. Här är Rapport lördag den 26 november. Iranska skolbarn besöker krigsinvalider. Rapport börjar idag en reportageserie från hatets Iran. De här smärtstillande medlen stoppas ej av Socialstyrelsen trots att de misstänks ha varit orsak till över 1000 människors död. Guldkupp i London. I morse kom 6 maskerade män över 3 ton rent guld. Och så ett reportage från damidrottens barnkammare. Vi ska börja i Iran där Ayatollah Khomeini och prästerskapet håller folket i ett hårt grepp. Det rapporterar våra utsända Rolf Söderberg och André Lada som just återvänt från en reportageresa i Iran. Det är ett skakande bildmaterial som Rapports medarbetare har med sig hem. Vi ska visa deras första reportage här nu ikväll. Hatet mot fienden Irak och kriget hjälper till att hålla befolkningen samlad. Hittills har troligen 500 000 unga män dödats i kriget mot Irak. Och nya står ständigt beredda att bli martyrer. Efter 3 månaders vapenutbildning går självmordstrupperna ut i främsta ledet på slagfältet.